Första svenska folkbiblioteket inrättades i Sverige i början av 1800-talet med särskild inriktning på arbetsklassen. Efter industrialismen fick biblioteket fart och det var då man började satsa för att ge arbetarna kunskap. Folkbibliotekssystemet består i en kommun vanligen av ett huvudbibliotek och sen filialbibliotek som är utspridda i kommunen och fungerar mer eller mindre självständigt från huvudbiblioteket. I Borde finns det till exempel Norra Svartbyn. Sverige får sin första skollag år 1842 med krav på att erbjuda undervisning i varje folkskola. Läskunnigheten ökar därefter och i och med att bibliotek och bokhandlare ökar i antal. Under 1800-talet började man läsa på allvar och det bidrog till att befolkningen blev mer medveten om politik. Vad heter du? Sandra Selberg. Hur länge har du jobbat här? 2,5 år ungefär. Och vad är din uppgift? Jag är barn- och ungdomsbibliotekarien, så jag har ansvar för alla medier och programverksamhet för barn och ungdomar på biblioteket. Okej. Under åren du har jobbat här, har du sett någon förändring i alltså bokläsning eller någon annan? Alltså, sådana som kommer in, att det har blivit mindre eller? Inte på den här korta tiden. Okej. Det tycker jag inte att jag har sett. Okay. De som har jobbat längre har väl sett klara förändringar. Ja, men för hur mig tror du förändringarna har varit då? Det förändras ju mycket. Det blir ju mer e-böcker. Man läser ju inte böcker på samma sätt. Man laddar ju hem. Det finns ju ljudböcker och e-böcker att man läser på plattor och på telefoner och datorer och sådär. Mm. Ja, e-böcker har blivit väldigt populärt. Mm. Vad har det för konsekvenser för biblioteket, tror du? Det lånas ju mindre pappersböcker. Mm. Men då har vi ju e-böcker i vårt sortiment också. De är väldigt dyra för biblioteken att ha. Så tyvärr har vi just nu en begränsning att man får bara låna 2 e-böcker i månaden. Ja. Men förhoppningsvis så blir det bättre framöver. Ja. I åldersgrupper, ser du några skillnader med vilka som läser eller lånar e-böcker då? Eller alltså, några skillnader i åldrar? Det är mycket. Det är ju mest vuxna som läser e-böcker, men det är mycket studenter och sånt, för det är ju billigt att få tag på och kunna låna, och det är ju inte, de är ju aldrig utlånade. Det finns ju ingen sån begränsning att man kan bara ha, att det finns bara 2 exemplar och sen är de utlånade, så är de utlånade, utan det är många som kan låna samma bok, så på den skulle det ju faktiskt. Ja. Ifall biblioteket skulle läggas ner någon gång, hur tror du skulle påverka barnen, alltså deras läskunnighet och sånt? Jag tror jag skulle påverka ganska mycket, för det finns ju många barn som växer upp i familjer som inte har det så bra socioekonomiskt. De har inte så bra, de har inte så mycket pengar, de kan ju inte ha råd att köpa böcker. Men just att läsa högt för barnen ger ju väldigt mycket, dels närhet, men också att de får en bra språkutveckling och de lär sig mycket och de blir duktiga i skolan och de klarar sig bättre som vuxna. Ja. Så att det kan ju påverka ganska mycket. Ja, och sista frågan är, vad tror du att biblioteket kommer att spela för roll i framtiden? Oj, det blev lite särskilt fråga här. Jag tror att det är viktigt att biblioteken förändras tillsammans med tekniken. Som just nu har vi ju väldigt mycket, det blir ju en del så här hjälpa till med e-bokfrågan och de som inte tar sig in på Facebook. Det blir kanske lite mer sånt, vi blir som ett medborgarkontor att lära upp de som behöver följa med ny teknik. Tack så mycket. Idag finns det även en bokbuss som besöker förskolor, skolor och byar. Det kan göra det lättare för unga att utveckla sin läskunnighet utöver skolan. Det kan vara ett bra sätt för de som inte bor nära stan där det ofta finns ett bibliotek eftersom bokbussen kommer direkt till skolan. Om man kollar på undersökningar som har gjorts kan man se en kraftig ökning i läskunnighet sedan 1970-talet. Trots att läskunnigheten har fördubblats sedan dess så finns det fortfarande idag nästan 800 miljoner människor som varken kan läsa eller skriva. I majoriteten av undersökningar som gjorts ser man att kvinnor ligger sämre till generellt när det gäller läskunnighet. Detta tror vi beror på att kvinnor oftast är de som får stanna hemma med barn medan män är ute och jobbar och därmed behöver läs- och skrivkunnighet mer än kvinnorna behöver. Att kvinnor ligger sämre till kan även bero på ojämställdhet. Det tror jag som man i Sverige ser att tjejer ligger bättre till än killar i läskunnighet. Det är mer jämställt här och kvinnor har samma förutsättningar och rättigheter som bidrar till kunskap. I framtiden tror jag att bibliotekets roll kommer försvagas. Det märker vi redan idag eftersom man kan göra väldigt mycket digitalt. E-böcker som på senaste tiden blivit väldigt populärt
tror vi kommer ersätta pappersböckerna. I och med att digitala böcker tar över så tror jag att biblioteket kommer behöva läggas ner då det är dyrt att införskaffa böcker när antalet besökare och läsare minskar.